Då ska vi ta del 3 här nu. Matematik 5000 är boken och det är matte 2b. Och jag tänkte vi skulle gå igenom 12, 26 börjar vi med. A-uppgiften nu först. Då ska vi, har vi funktionen f av x är lika med x2 minus 2, minus x. F av x är lika med x2 minus x. Och då vill de att vi ska beräkna f av 5 här. Vad blir det? Jo, ser du nu att x står ju där, nu står den femma. De vill alltså veta, vad blir det när x är lika med 5? Ja, då sätter vi in en, istället för x här sätter vi in en femma. Så vi får 5 upphöjt till 2 minus 5. Och 5 upphöjt till 2 är ju 5 gånger 5. Som är 25 minus 5. Och det är 20. Så enkelt är det. Så byt ut alltså x:et mot en femma här och räkna ut vad det blir. Vi tar en till. Vi tar c här. Och då har vi att f av x, f minus 4 vill de veta. Alltså x ska vara lika med minus 4. Ja, minus 4 upphöjt till 2 minus minus 4. Vad blir detta? Här har vi minustecken och brottas med. Minus 4 gånger minus 4. Det blir 16, för 2 minustecken multiplicerat med varandra blir ju ett plus. Minus minus bredvid varandra blir plus. Och detta blir då 20. Så f av minus 4 är då lika med 20. Mm. Tar vi nästa. Och då har du en värdetabell där för funktionen y är lika med fx. Jag ritar inte av tabellen utan det gör du, ja det kan vi göra, det tar ju inte så lång tid. 0, 1, 2, 3, 4 har de här. 0, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 2, 3, 6, 11 och 18. Så här ser det ut i din bok. Och det menas alltså att när x är 0 så är y 2. När x är 1 så är y 3. När y är 6 då är x 2. Så om du ska bestämma då på a där, bestäm f 2. Ja, det här är ju samma sak som, vad blir y när x är lika med 2? Vad är y då? Läs av, x är 2 där. Vad blir y? Jo, y är lika med 6. Om vi ska beräkna i b där då. Då ska vi bestämma x så att f av x är lika med 2. Där är alltså när y är lika med 2, vad blir x då? De vänder på det. Ja, y 2 där, då är x 0. Då är x 0 där. Vi ser där, vad säger de där? Ja, det här vill de ha. F av 3 minus f av 2. Och vad det blir lika med? Ja, när x är lika med 3. X är lika med 3. Då är y 11. Minus f av 2. När x är alltså 2. Vad är y då? Ja, den är 6. Så 11 minus 6 och det är 5. Så gör man. Då ska vi se, bläddrar vi fram till nästa uppgift jag hade tänkt att räkna. 13.08 är det. Och jag läser uppgiften först. Sen har vi flera. Höjden y meter på en granplanta x år efter planteringen kan beskrivas med funktionen. Skriver vi ner funktionen som man har den. Y är lika med 0,6. Plus 0,4x. Hopp, bra. Hur hög är plantan 3 år efter planteringen? Ja,
Y var ju meter och X var år. Hur hög är plantan 3 år efter planteringen? Okej, då är ju X lika med 3. Ja, vad blir Y då? Ja, då får vi räkna ut det. X är samma sak som en 3a, alltså byter vi ut den där mot en 3a. Här står egentligen ett gångertecken. 0,6 plus 0,4 gånger 3. Y är då lika med 0,6 plus 1,2. Och detta är ju då 1,8 meter. Y är ju meter. Så 1,8 meter är granplantan efter 3 år. B. Ange och tolka funktionens m-värde. Kom du ihåg den? Y är lika med kx plus m. Så ser den ju ut. M-värdet. Vad har vi m-värdet i vår här? Ja, det är ju 0,6 här. 0,6 är vårt m-värde. Och det är ju hur stor granen var när vi började mäta, innan vi började mäta den. Staten. Ja, längden på stat när vi började mäta den. Och se, ange och tolka funktionens k-värde. K-värdet, ja det är ju här, det är ju det innan x-et alltid. Ja, det är 0,4 och x är ju år. Alltså 0,4 är ju k-et. Det är som den växer, hur mycket den växer per år. Hur mycket granen växer per år. Ska vi se vad det är. Efter hur många år har granen, är granen 3 meter? Jaha, då har vi ju att y är lika med 3 nu. Och vi vill veta hur många år det tar innan granen är 3 meter. Okej, då vill vi räkna ut vårt x där. 3 är lika med 0,6 plus 0,4x. Vi gör så att vi bara får x'en här, då tar vi minus 0,6 där och minus 0,6 på den sidan. Då har vi 2,4 är lika med 0,4x. Dela på 0,4 där och dela på 0,4 där för att få vad det blir. Och då får vi 6 där, alltså x är lika med 6. Det tar alltså 6 år för granen att bli 3 meter lång. Bra, då tackar jag för det.